Tjena på Skarnefest här. Välkommen till Skarnefest här. Var tillbaka till en ny video här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. För det är så här att det är corona just nu och vi kommer att planera lite här nu under coronapandemin. Även NHL har drabbat av corona. För att göra det lite roligt. I RS kommer jag inte köra som spelskärmet är i videosarna. För jag tycker ändå, kör jag bara så kan jag lika gärna. Kör jag så här så kör jag som säsong Klagge i videosarna så kan jag bara släppa alla videos direkt. Och jag har ju följt typ, inte helt hållet men jag har nästan släppt en video nästan matchdagen, samma matchdag som riktiga matchen. Eller dagen efter typ har gjort det så. Jag vill ändå försöka hålla det och släppa så realistiskt som möjligt och här är jag. Här är jag. Och vi kommer spela igenom Växjö, Timrå, Linköping, Frölunda, Timrå, Luleå, Brynäs och Färjestad i ett streckspel. Och så kommer Färjestad vara första matchen. Kommer vi sända. Om inte Linköping eller Rögle får corona kommer den här matchen också sändas. Samma sak med den här matchen. Här kommer, här är det är väl. Jo det är här. Kommer inte bli corona här och vi kan spela mot Timrå så kommer vi spela Timrå på 17:e istället. Luleå kommer att spelas. Brynäs och kommer att spela som planerat helt enkelt. Vi ser om de sätter Växjö matchen här, jag vet inte. Jag har tänkt, den femte på min födelsedag så har de flyttat i verkligheten. Linköping som den matchen kommer vi spela på min födelsedag istället. Komma på min födelsedag. Borta matchen mot Linköping. Kommer flytta hit. Så det blir lite konstigt här. Vi får se, men vi kommer spela fram till Färjestad och så får vi se hur vägen går. Behöver vi spela någon av de här matcherna sen och typ sätta den här Örebro-matchen här, Malmö här typ, så kommer vi göra det. Men vi kommer spela Växjö där intro kommer komma i varje video, varje match som ni vet, så jag slipper berätta om det. Jag kommer inte titta på tabellen, vi tittar på tabellen hur den ser ut nu innan. Ni ser 60, så här kommer se tabellen ut innan jag har börjat spela matcherna helt enkelt. Så ser tabellen ut så här. Vi ligger på första plats och ja, ungefär. Så här ser vi lite stärkt. Så här. Så kan vi kolla. Kan gå till nästa match förresten. Tack för att ni har varit tillbaka till ännu en video här på kanalen. Oj. Just nu har jag spelat in 3 matcher i rad här. Och den här videon, den här matchen hoppas jag kommer i rätt ordning faktiskt nu. Så egentligen så blev veckomatchen inställd på riktigt så Färjestad. Om ni visar har vi spelat den matchen och nu är det troligtvis förhoppningsvis Linköping på den här game day. Men vi får se om det är rätt matchdag eller om det här, den här matchen kommer bli framflyttad på grund av covid-19 problem. Jag har ingen aning. Jag kan inte veta någonting just nu. Men den här matchen spelas in. Men vi ser ingen tabell, vi ser kedjorna i alla fall. Eva Bergbotén, Tablini, Extor Jonsson, McKenna. Sören Bristedt, Larsson, Keller, Sund, Lesu. Adam Ekström, Freddy Ferguson, Anton Bengtsson, Valinda, Jonsson. Solgarna, Mattias Lagen, Jens Sjödin. Finns det igång med videon och den här linan är en stor loge för jag tycker den här linan är väldigt bra. Ja, se. Vi stänger med årets intro så vi ses i matchen. Mm.
välkomna till Kapten Arena i Ängelholm. Det är Roger Becker som möter Nyköping. I alla fall när jag spelar in den här videon har vi inte mött Nyköping än, så då är vi på riktigt faktiskt. Jag förlåt, två raka matcher på riktigt. Jag vet faktiskt om de har vunnit någon match i säsongsläge mot Nyköping. Så det är väldigt många matcher, man har inte koll riktigt. Här kommer det så. Extra Jusson! Nej, vi börjar direkt. Okej, nu kommer att vara väldigt starka tjänster så. Klang i kassan. Okej, Keller. Keller! Det heter räddning. Stabila. Ja, där gör de mål. Alltså Linköping, vi får inte förvåna mot Linköping, snälla någon. Men Linköping ligger typ sist. Jag tycker Russell, Klang ska ha den här tycker jag. Tack på den rating han har på spelet. Han har blivit. Kind of lost control for a second there, but regains possession. Back to the blue line. Lukas Ekeström Jonsson! Det är räddning. Ja. Eberg Ekström Jonsson är faktiskt assisterare och väldigt fint mål av Ryan McKenna. Ska det hända sånt här skit som vanligt på NHL? Jag vill inte tappa pucken här kanske. De är Bengtsson. Gillar Ryan McKenna för det målet och den insatsen. Ferguson. Jonsson. Ferguson. Ferguson! Han gör det så enkelt! Vi tror att han är ett och inte. Vi tror det. Rund av den här matchen. Och Reddy Ferguson gör målet. Nummer två. Han är bra. Hej! Det är 5 minuter på den! Kjell, hur gick det på Gallagher? Bomba ner Gallagher! Oj. Kör vi på Babben, nu kan vi gå från Linköping. Hur lär du ut för Keller? Nej, jag hoppar in och sluta. Ekeström Jonsson, till Britten! Britten, en VLP för sen. Över, han... Ferguson. Nej, det är nog Keller som har gått ut va? Problemet är att nu måste Rögle göra mål. Här kommer Larsson! Ferguson! Ferguson! Everberg. Oh,
Focus on! Ge mål! Och ge mål! Ge mål där vi kämpar! Där vi kämpar mål! Ge mål och det är mål! Det är tre brugger! Här kommer mål till slut i pausen! Jag har bara lyckats få in den! Det är ett sätt att man ska göra mål! Det är det! Ferguson Jonsson assisterade. Okej, visst det. Nu måste vi trycka till. Hitta in! Nej, det var en jätteräddning såklart av Högberg som jag har en OP-räddning. Lägger Högberg perfekt på mål. Då kan Högberg gå och... andas ut och man leder den här perioden i alla fall med 1-3. Man har dock inte fått in pucken mer eftersom Högberg är storspelare. Det är helt sinnsätt, det är 16-1 i skott på mål. Jo, ett skott på mål har de gjort tror jag. Och då har de gjort mål på. Det kan ha fel också. Jag hade fel, det är 16-3. 16-3. Visst upp! Sätter man från direkt. Linköping's got a hold of the puck. Handles the pass from the right side. Takes a shot. And that one's taken away. Here he is on the backhand. Another save. Kan jag få någon hjälp eller? Snälla någon! Inte han kommer att få inte upp. Inte han kommer inte upp. Ett mål i mål! Har de ett mål i mål? Två har de ett mål i mål! Fyra ett mål i mål! Väldigt långt ner i tabellen. Eller jag vill avslöja. Vi ska få en reducera på jävla konstigt sätt. Tamblini! Vi ser. Jag är bara redan. Ja, snälla, hur fan kan det där bli pass? Det är snälla någon. Alltså, hur kan du inte rädda någonting, Klang? Jag skojar inte! Du släpper in vartenda skott! Verkligen välförtjänt. Vad tycker ni? Att vi bara ska släppa in allt och det att man ska göra årets räddningar. Verkligen värdefullt. Välförtjänt att de ska få ett sånt lätt powerplay också. Hur kan du inte ha tappat pucken? Snälla någon! Snälla någon! Ut med dig Klang nu för fuck's sake! Ut! Hej då! Kul! Släpp in tre raka mål! Och Jens, de är inne i matchen! Det är punkt och kutt! Liksom, man kan inte vinna pucken mot dem ens! Jag kan trycka 30 miljoner gånger in honom i sargen och ändå kan vinna pucken! Alltså, där fick ni se skottet. Hur många skott har Isabel gjort? De har gjort... Ja, men de har bara gjort 10 skott! 4 mål! Jävla dålig. Ja, bra Klang, tack så mycket.
Klangtfel, klangtfel, vi skjuter på klang. Vem annars ska jag skjuta på? Så jävla enkla mål han släpper in. Typ de skotten klangtfel har ripat rädda tids i matchen. Jag måste ta ha så jävla flyt. Gång på gång på gång. Ej, de vill inte vinna pucken mot dem. Vi faktiskt släpper ut snabbt. Fint. Och då räddar han såklart. Jag orkar inte. Så räddar så jag han jätteräddning. Deras målvakt. Kolla, 24-14. Välförtjänt att stå 4-4 då eller? Nej, inte ett ut. Och det är skott och inte ens farliga. Men det är mitt fel! Men det är mitt fel! Vi måste Linköping jaga. Vi måste säkert få ett gratis mål. Då är det tom kasse. Och det här var jättenära att de kvitterar. Men jag tog din klubba. Som back. Kommer där. Puck has dropped and we are back underway. Rugels looking to break out. Takes the puck at the point. Right to the middle and not much on that one. Vi får kopiera. Things will slow down here for a moment. Way better. Vi ser det. Big draw coming up with the extra attacker on the ice. Linköping's won the faceoff. That goes off a twig. Kan bli det snälla att sikta kasse! Och Rögle kommer vinna! Rögle vinner! Tamlini siktar tombur! Och vi vinner till slut den här matchen! En av Tamlini! Visstet? Han missar! Då vinner Rögle! Och Rögle tar hem en seger! Man vinner den här matchen också! Det är faktiskt kommer upp och ge först tråden och jag fick en fin småkassa. 6-4 i Rögle. Så här ser statsen ut, 30-17. Det var verkligen välförtjänt att vi vann den här matchen, tycker jag i alla fall. Om man kollar statsen. Och vem får ens matchens lirare alltså? Det får nog faktiskt nummer 58, Ryan McKeown. Han gör assisterad till då 1-6. Jag tror det är 5-4 målet så gör vi får ledningen där. Han gör ett mål också i matchen, kvitterar tror jag det är. Ryan McKeown gör väldigt mycket för att vi ska kunna få med oss en seger idag. Och jag tackar honom otroligt mycket. Om ni gillar denna video, glöm en tumme upp den. Kom det, prenumerera så på det sista klockan för att inte missa något. Vi hörs i nästa video så får... Ni har det så fantastiskt bra, så ses vi idag. Ha det fett och hej då helt enkelt!